avskedet, Moa Hjelmers sista lopp. Det var en dag som skulle gå till historien, en dag fylld av känslor och minnen. Moa Hjelmer, en av Sveriges mälskade och framgångsrika sprinters, stod inför sitt sista lopp. Det var en dag som ingen annan, en dag som skulle markera slutet på en era. Solen strålade över Stockholms stadion. Det var en perfekt dag för en tävling, med klarblå himmel och en lätt bris som svepte över arenan. Stockholms stadion, en plats som hade sett så många historiska ögonblick, var nu redo att bevittna ännu ett. Alla i publiken höll andan. Det var en känsla av förväntan och spänning i luften. Människor från hela landet hade samlats för att se Moa Hjelmer en sista gång. De visste att de var på väg att bevittna något speciellt. Något som de skulle minnas för alltid. Moa Hjelmer, Sveriges sprintstjärna, var redo för sin allra sista tävling. Hon hade tränat hårt för detta ögonblick och nu var hon redo att ge allt hon hade. Hennes blick var fokuserad. Hennes kropp var spänd av förväntan. Det var dags. Finnkampen, den klassiska duellen mot Finland, blev hennes sista dans på löparbanan. Det var en tävling som alltid hade haft en speciell plats i hennes hjärta. Rivaliteten mellan Sverige och Finland var legendarisk och Moa hade alltid älskat att tävla i Finnkampen. Moa hade valt Finnkampen av en speciell anledning. Det var inte bara en tävling för henne. Det var en symbol för allt hon hade uppnått i sin karriär. Det var en plats där hon hade känt sig som mest levande, där hon hade upplevt sina största triumfer och sina mest hjärtskärande nederlag. Den här tävlingen, full av historia och rivalitet, hade alltid betytt lite extra för henne. Det var här hon hade gjort sitt namn känt, här hon hade kämpat och segrat. Det var en plats som var fylld av minnen, både goda och dåliga. Här hade hon vunnit stora segrar och känt hela Sveriges stöd. Hon hade stått på prispallen med den svenska flaggan svept runt sina axlar. Och hon hade känt en stolthet som var svår att beskriva. Det var dessa ögonblick som hade gjort allt hårt arbete värt det. Nu var det dags att säga hej då på den största scenen man kan tänka sig. Spänningen var enorm. Publiken var redo. Moa var redo. Och det var dags att skriva det sista kapitlet i hennes fantastiska karriär. Det var en känsla av både sorg och glädje i luften. En känsla av att något stort var på väg att ta slut. Moa tog ett djupt andetag och tittade mot mål. Hon visste att detta var hennes sista chans att visa vad hon gick för. Hennes sista chans att göra sitt land stolt. Hon kände en våg av känslor skölja över sig. Men hon var redo. Hon var redo att ge allt hon hade en sista gång. Det här var inte bara ett lopp. Det var en hyllning till allt hon hade uppnått. En hyllning till alla de timmar av träning och hårt arbete som hade lett henne hit. Det var en hyllning till alla de människor som hade stöttat henne på vägen. Till alla de som hade trott på henne när ingen annan gjorde det. Det var slutet på en lång och fantastisk karriär. Moa Hjelmer vinkade till publiken och de svarade med ett öronbedövande jubel. Det var ett ögonblick som skulle leva kvar i minnet hos alla som var där. Ett ögonblick som skulle bli en del av svensk idrottshistoria. Moa Hjelmer hade gjort sitt sista lopp och hon hade gjort det med stil. En stjärna föds. Hennes resa börjar. Det är en resa fylld av drömmar, ambitioner och hårt arbete. Från de första stegen på löparbanan till de stora arenorna. Varje ögonblick är en del av hennes historia. Moa Hjelmers resa började i Hässelby. En plats där drömmar kan bli verklighet. Här, bland de gröna fälten och de tysta gatorna, tog hon sina första steg mot att bli en av Sveriges mest framstående idrottare. Hennes talang var tydlig redan när hon var liten. Redan som barn visade hon en otrolig förmåga att springa snabbare än sina jämnåriga. Varje tävling, varje lopp, var en möjlighet för henne att visa sin potential. Hon flög fram på löparbanorna och slog rekord efter rekord. Hennes snabbhet och uthållighet var något utöver det vanliga. Publiken jublade när hon passerade mållinjen och hennes namn började spridas i friidrottskretsar. Snart fick hon tävla för Sverige i andra länder. Medaljerna började trilla in. Varje tävling utomlands var en ny möjlighet att visa världen vad hon kunde. Hon bar den svenska flaggan med stolthet och representerade sitt land med ära. Hon blev en förebild för unga idrottare i hela landet. Hennes framgångar inspirerade en ny generation av löpare. Barn och ungdomar såg upp till henne och drömde om att en dag följa i hennes fotspår. Hennes snabbhet och styrka var otrolig. Men det var hennes ödmjukhet och målmedvetenhet som verkligen imponerade. Hon tränade hårt, alltid med ett leende på läpparna.
och visade att framgång inte bara handlar om talang, utan också om hårt arbete och beslutsamhet. Hennes största ögonblick kom 2012. Det var året då allt hårt arbete och alla uppoffringar betalade sig. Hon stod på startlinjen, redo att ge allt. Och när loppet var över hade hon skrivit historia. Hon vann EM-guld på 400 meter, en historisk seger för svensk friidrott. Det var en prestation som inte bara gjorde henne till en mästare, utan också till en legend inom svensk idrott. Den segern gjorde henne till en av Sveriges bästa idrottare någonsin. Hennes namn kommer alltid att vara förknippat med framgång, beslutsamhet och inspiration. Moa Hjelmer är inte bara en idrottare. Hon är en symbol för vad som är möjligt när man följer sina drömmar och aldrig ger upp. Finnkampen mer än bara en tävling. Finnkampen är mer än bara en tävling. Det är en folkfest, en hyllning till gemenskap och glädjen i att sporta. Varje år samlas tusentals svenskar och finländare för att heja på sina hjältar. För Moa Hjelmer har finnkampen alltid haft en speciell plats i hjärtat. Atmosfären, rivaliteten och publikens stöd har gett henne minnen för livet. Hon har alltid känt en extra gnista när hon tävlat mot Finland. Känslorna svallar över på Stockholms stadion. Startpistolen small. Moa exploderade ur startblocken. Publiken ställde sig upp och skapade ett öronbedövande vrål. Loppet var igång. Moa kämpade med allt hon hade. Hon hade bestämt sig för att njuta av varje sekund. Det här var hennes sista chans att känna adrenalinet pumpa, att höra publikens jubel och att springa över mållinjen en sista gång. Glädje, tårar och stolthet. Moa ser tillbaka. Efter loppet möttes Moa av jubel och applåder. Hon kramade om sina lagkamrater och tackade publiken. Glädjetårarna rann ner för hennes kinder. Hon hade klarat det. Hon hade avslutat sin karriär på topp. Det här är en dag jag kommer att minnas för alltid, sa Moa med tårar i ögonen. Att få avsluta min karriär på finkampen inför den här fantastiska publiken är obeskrivligt. Framtiden ler, nya drömmar väntar. Trots att Moa Hjelmer nu slutar springa är hon långt ifrån klar med livet. Hon ser fram emot nya utmaningar och drömmar. Hon vill inspirera unga idrottare och fortsätta vara en del av friidrottsvärlden. Jag är otroligt tacksam för allt friidrotten har gett mig, sa Moa. Nu ser jag fram emot att ge tillbaka och hjälpa nästa generation att nå sina drömmar. Ett stort tack från en hel friidrottsvärld. Moa Hjelmers avsked hyllades av hela friidrottsvärlden. Hennes insatser på löparbanan har inspirerat en hel generation av idrottare. Hon har visat att allt är möjligt med hårt arbete, målmedvetenhet och en aldrig sinande passion. Moa är en sann förebild, sa Stefan Frick, ordförande för Svenska friidrottsförbundet. Hon har satt svensk friidrott på världskartan och inspirerat tusentals unga att följa sina drömmar. Inspiration för unga löpare. Att vara ung och ha en passion för löpning är en fantastisk resa fylld med utmaningar och triumfer. Moa Hjelmers karriär är en saga om mod, beslutsamhet och att våga följa sina drömmar. Hon började som en ung löpare med stora drömmar och har nu blivit en av de mest framstående idrottarna i Sverige. Hon är en förebild för unga idrottare i hela landet och hennes resa inspirerar många att aldrig ge upp. Moa visar att med rätt inställning och hårt arbete kan man övervinna alla hinder. Hon är en symbol för att allt är möjligt om man bara vågar tro på sig själv. Hennes framgångar på banan är ett bevis på att drömmar kan bli verklighet om man är villig att kämpa för dem. Hennes historia visar att det inte är vägen som är det viktiga, utan resan. Varje steg, varje träningspass, varje tävling är en del av en större resa mot att uppnå sina mål. Det handlar om att sätta upp mål, kämpa hårt och aldrig ge upp, oavsett hur tufft det blir. Moa har visat att med beslutsamhet och uthållighet kan man övervinna alla hinder. Oavsett vilka hinder som dyker upp längs vägen, är det viktigt att fortsätta kämpa och tro på sig själv. Moa Hjelmer är ett levande bevis på att med passion och hårt arbete kan man nå sina drömmar och inspirera andra att göra detsamma. Moas arv, snabbhet, styrka och ödmjukhet. Moa Hjelmer lämnar ett bestående arv efter sig. Hon kommer att bli ihågkommen för sin snabbhet, styrka och ödmjukhet, men framförallt för sin förmåga att inspirera andra. Hennes namn kommer för alltid att vara synonymt med svensk friidrott.
Hennes historia kommer att leva vidare och fortsätta inspirera kommande generationer av löpare att jaga sina drömmar.